Men jag tänkte att vi kickar igång direkt faktiskt och pratar om dagens stora nyhet. På 16 timmar har Marcus Birro lyckats först kandidera till partiledarposten i Kristdemokraterna, sen avsäga sig den kandidaturen och sedan få sparken från TV4 på grund av den här kandidaturen, precis. Han säger själv, nu ska vi se om vi kan citera här. Han säger så här: de jävla idioterna gav mig sparken, säger han. Och det, säga, innan vi går vidare här, alltså, våra lyssnare måste ju kanske, det kanske är så att de börjar bli riktigt sura på oss, för vi har pratat om kristdemokratiska män nu 3 gånger i rad. Och vi ska försöka att inte göra detta varenda program i fortsättningen. Precis, men nu kan vi inte låta bli, för det här, precis, är faktiskt en otroligt stor nyhet. Det här är ju faktiskt dagens stora snackis. Jag läste faktiskt att det här var den 10:e mest twittrade hashtaggen globalt idag. Kan det stämma? Det kan nog stämma, för att det har varit otroligt mycket buzz om det här liksom. Så att det förvånade mig lite grann. Även om det är så, jag håller med om att det är intressant, men kanske inte riktigt så intressant. Nej, precis. Det känns som att det är en internationell toppnyhet. Nej, precis. Men å andra sidan så är det ju också väldigt roligt. Alltså, Birro har ju sagt att när han kandiderade först, så sa han någonting om att de kanske är så rädda att de inte låter mig. Han säger så här: det är möjligt att partiet är för räddhågset för att släppa fram mig, men det hade varit roligt. Redan den meningen hör man ju att någonting har gått snett liksom. Och sen så när han väl kommer på, säger han själv enligt DN, att det inte skulle gå att kombinera tjänsten som partiledare med programledarjobbet, så ringde han till KDs valberedning och drog tillbaka erbjudandet. Men då gav alltså TV4 honom kicken ändå. Och han säger också att det här avskedet kommer få stora konsekvenser för hela hans familj. Citat: nu ska jag hem till min gråtande familj och berätta att vi måste flytta från Stockholm. Det är inte meningen att skratta, utan det här är väldigt tragiskt. Nej, det är väldigt synd om Birro, kan jag tycka. Och jag tror att det var Ulf. Tycker du det är synd om Birro? Ja, det kan man väl tycka. Alltså, det känns som det finns flera dimensioner i det här problemet. Dels tycker jag att det känns lite märkligt agerande av TV4, med tanke på att man visste ju att Birro var kristdemokrat, har jag förstått innan. Så det känns kanske lite som att man är lite väl hård mot honom. Sen så är det naturligtvis väldigt märkligt att han tror att det går att kombinera. Det är ju någonting som man väl borde förstå, att man inte kan vara programledare för ett politiskt debattprogram samtidigt som man är partiledare eller kandiderar till att bli partiledare. Så att man kan ju förvånas över Marcus Birros naivitet i det här fallet. Samtidigt så, ja, han verkar ju väldigt ledsen, och det är ju såklart tråkigt. Vad tycker du om Birro som person? Eller vad tycker du om hans åsikter? Vi ska inte gå för personer. Jag tycker att Birro har... Han har nog ganska bra koll på vissa saker, men han brukar väl uttrycka... Italiensk fotboll. Ja, precis. Det är något som jag inte är så insatt i, men jag tänker mig att han har ganska bra koll. Men jag har ju också hört en del ganska vansinniga saker som han har sagt om det här förortstexten han skrev, när han svartmålade förorterna väldigt, på ett väldigt obehagligt sätt, tyckte jag då. Och kände att det här var ju verkligen inte... Det kändes inte bra att läsa. Nej, och han har ju gjort ganska mycket såna här grejer, och jag kan tänka att så här, jag har försökt resonera lite om det här. Var det rätt, var det fel? Och man vet ju inte hur liksom TV4 har tänkt så när de avskedade honom. Men jag tänker så här, att han har ju... Det är inte första gången han gör konstiga grejer liksom. Och jag tänker att det här kanske var liksom droppen som fick bägaren att rinna över, helt enkelt. Att han har liksom... Han gör ganska mycket grejer som gör att han hamnar i blåsväder, som kanske inte alltid reflekterar så bra över TV4. Och då, liksom, de vill kanske skydda sitt varumärke liksom. Och det här var bara den senaste i en lång rad konstiga grejer han har hållit på med liksom. Och det här var ju ändå, som du säger, upp som partiledare för KD liksom, konstig grej. Ja, det låter ju lite som ett tufft uppdrag. Men sen tycker jag inte att Birro har varit så himla rolig att lyssna på i det här kvällsöppet heller. Nej. Det känns inte som han tillför så mycket till debatten. Men han, som sagt, det bästa är nog om han ägnar sig åt det som han är bra på.
Vilket kommentera italiensk Han är väl, vad är han från början? Är han poet eller författare eller något sånt, tror jag. Han är författare. Det kan han säkert vara. Han är typ, det är det som är roligt med honom. Han är allt inom liksom mediasvängen. Ja. Han är dels fotbollskommentator, författare, poet. Hans böcker kanske är jättebra. Det vet man inte. Ja, men jag tänkte bara, vi ska fortsätta. Ja, precis. Men jag tänker att vi pratar vidare om Biro, men i den kontexten att vi frågar oss, vad skulle han faktiskt kunna tillföra någonting på den här positionen då? Eller snarare, skulle han vara bra för KD? Och som en förlängning av den situationen också, skulle Odell nu, som faktiskt öppet kandiderar nu mot Hägglund, skulle han kunna vara bra här? Eller? Personligen, nu är det klart att jag representerar ju ett parti här. Det blir ju alltid lite fånigt när man ska recensera andra partier. Men nu gör vi det ändå, för att det ska bli rolig radio. Och jag tror ju faktiskt att Göran Hägglund är en väldigt kompetent och bra partiledare. Eller jag tror det. Jag tror att han har faktiskt karisma. Lyckats lyfta KD. Åtminstone tidigare har han ju lyckats med det. Han är ju en väldigt bra karisma, en väldigt skicklig debattör, en väldigt stabil politiker som framstår som väldigt trevlig och sympatisk. Så att jag tror att de skulle göra ett misstag om de gjorde sig av med honom. För att han är nog den bästa de kan få. Jo, men absolut. Men jag tänker att de kanske försöker göra en sån här centergrej. Att de ligger så långt ner i opinionen att de känner så här, nu måste vi göra något drastiskt för att ändra det här. För jag tycker ju, alltså jag anser ju att de valde Annie Lööf för att liksom hon är ändå, det är liksom en liten chansning, men de ligger så lågt i opinionen att de måste göra någonting ändå. Och då tror de att de kan göra samma grej här och att det bara är att liksom byta ut Hägglund. Men jag tror att Hägglund är typ den bästa Kristdemokraterna kan ha egentligen, för han är ju liksom, han är charmig och han har karisma och han är ganska, alltså jag menar, han är ju rolig. Inte, ja, han är ju rolig och han är ju väldigt folkkär. Nej, liksom. Jag vet inte exakt vad jag tycker i den här frågan, men jag tror att ni lurar er själva båda två här. Aha. Alltså, grejen med Hägglund är ju att han är ju den, precis som ni säger, så är ju han den kristdemokrat som liksom passar oss bäst, eller vi uppskattar honom mest. Ja. Vi uppskattar hans åsikter mer än vad vi uppskattar Odells åsikter. Men frågan är istället hur, men om vi skulle ställa frågan då, hur ska KD få mest röstare? Eller mest röster? Jag kan knappt prata här nu. Då tror inte jag att han är den bästa för dem egentligen, för att han är en ganska polerad politiker, så att säga. Han är ganska utslätad. Han är inte den här typiska riktigt konservativa ledare som de har haft tidigare. Och då menar jag att till exempel då, ja, men för att få tillbaka många väljare som har flytt till andra partier, kanske M eller S, eller för den delen SD i och för sig också, det kanske man inte vill ha tillbaka, men det finns ju sådana väljare också. Så borde man kanske välja en überkonservativ partiledare. Ja, men alltså det är ju det de tror, och jag är inte säker på om det verkligen stämmer. Att de tänker ju så här att han är lite slätstruken och så, men och att de liksom, om de tar någon som är mer liksom äldre och konservativ, så ska de på något sätt liksom kunna locka den här konservativa rösten. Men jag är inte säker på om det finns någon sån längre. Alltså det är ju ganska många som har sagt nu senaste dagarna så här: det är inte Hägglund det är fel på, det är att Sverige är ett sekulärt land. Och det ligger väl någonting i det, att man är inte så himla konservativ längre. Men ja, om man har den inställningen liksom, så blir det nog svårt att vinna väljare som inte finns. Ja, precis. Men jag tror att det ligger något där du säger, men jag tror att det stora problemet för dem är ju, eller ett väldigt stort problem som gäller för alla de här små partierna inom alliansen, är ju att de sitter i alliansen, så de har ett väldigt, väldigt svagt manöverutrymme att egentligen driva sitt parti åt någon riktning. De kan vara som någon slags megafon för olika åsikter och säga olika saker. Men när det gäller att driva politik så har de ju ett extremt litet manöverutrymme. Kristdemokraterna fick ju i stort sett inte igenom någonting i årets budgetförhandling. Så de blir ju lite grann som ett alibi för social, ja, någon slags snäll socialpolitik. De pratar om ett mänskligare Sverige och bättre villkor för pensionärerna och att liksom prioritera unga och som far illa och så vidare. Men det finns ju ingen som helst möjlighet att i förhandlingar med Anders Borg få igenom några satsningar på det. Så det blir ju, det är ju ganska dödfött att försöka driva det här åt att driva Kristdemokraterna åt ett radikalt håll. Vare sig det handlar om någon slags social, varm social politik eller om det handlar om en mer
klassisk kristen högerpolitik. Mm. Så tror jag att det blir väldigt, det kommer antingen bli så att de slätar ut sig själva inom alliansen, eller så kommer de att bidra till ökad splittring inom alliansen. Mm. Och jag tror också att det vi ser nu är ju liksom början på en lång period av jättestora problem för hela alliansen som projekt, tror jag. Ja. Väldigt svårt att hålla ihop. Absolut. Absolut. Brista i... men jag funderar på också, för jag tror att Mats Odell sa något om att det behövs ett annat sorts ledarskap i Kristdemokraterna. Och då kan man ju fråga sig om det kanske inte bara handlar om vad Kristdemokraterna får igenom för politik eller hur deras image utåt är, utan hur... Alltså, jag har ju ingen insyn alls i hur Kristdemokraterna är som parti. Jag vet ju inte vilka splittringar de har eller sådär, men det kanske... De kanske behöver en annan ledare också. Det kan vi ju inte... Det har ju inte hur skulle Odell kunna vara bättre ledare? Det kan jag inte förstå. Nej, men fast han kanske vill föra tillbaka det till det där liksom värdekonservativa. Och, jo, ja. Men precis. Det är åsikter. Men, alltså, rent ledarskap, alltså, vad man säger, alltså, i framtoning, så är ju Odell en så otroligt tråkig gammal gubbe, tycker jag. Så jag förstår inte hur han skulle kunna... Ja, fast han... Han var ju för övrigt vårt... Han tog ju vårt veckans citat förra gången. Jaha, just det, han, med det här, han sa det här att... Med det här om bostäder. Att jag har köpt en lägenhet åt mina barn. Och de är väldigt nöjda med det. Så, då kan väl alla göra det. Då kan väl alla göra det. Ja, typ, någonting sånt, sa han. Ja. På en presskonferens. Enligt den här hem och hyra personen. Jo, han har ju gjort några sådana saker. Men å andra sidan, han kanske hade är... Du hade något citat från Hägglund här, hade inte du? Nej. Jo, ja, fast det var ett Twitter-citat. Men det kan jag faktiskt säga, för det är jätteroligt. Ja. Det är en person, en moderat som jobbar på Stadshuset, som säger... Han twittrar och så nämner han Göran Hägglund i sin tweet. Och så särskriver han, och så skriver han en till tweet, så skriver han så här: särskrivning alltså, till Göran Hägglund dessutom, inte ett stolt ögonblick. Och då svarar Göran Hägglund och skriver: låt det inte bli en vana, punkt, punkt, punkt. Och då svarar den här personen igen och säger: absolut inte. Och då säger Göran Hägglund: annars berättar jag för Björklund. Ja, men han har ju humor. Han är ju charmig, han är ju rolig liksom. Men, han är ju otroligt charmig faktiskt. Mm. Frågan är om de har vunnit några röster på det. Det har de säkert inte. Det är så svårt att veta. Nej, precis, det går inte att veta. Men jag tänker så här, att vi ska gå vidare från Birro och Kristdemokraterna. Och sen kan jag tycka ändå att även om man liksom kan skämta om Birro så, för att han gör ganska mycket saker som man kanske vill skratta åt, så är det ju faktiskt ganska kanske synd om honom i det här läget, och man kanske kan önska honom lycka till i framtiden med vad han nu tar för sig. Han har även en stående inbjudan att komma till vår studio och prata med oss. Absolut. Birro, om du lyssnar, du får gärna komma till samtidigt och prata med oss. Vi är intresserade av att höra vad du har att säga, om det inte går bra på TV4. Nej, vi är kanske inte intresserade av det. Men spelar roll.